Magin i biosalongen tror jag alltså kan vara lite olika delar faktiskt. Alltså, dels beror det lite på vad man själv har för bakgrund tror jag, och lite vad det är för film såklart. Men generellt så är det nog så att att sitta tillsammans med så många som man gör i en biosalong gör att stämningen, alltså alla har små förväntningar, en del äter popcorn, en del sitter och pratar med varandra, en del sitter och stör. Alltså det blir liksom, alla har lite förväntningar och all väntar på exakt samma sak, och det är att filmen ska börja. Så jag tror att det liksom är att se det gemensamt som är grejen i första hand, och att det är väldigt, väldigt stort. För jag tror inte, även om du samlar liksom 15 personer hemma i ditt vardagsrum på din stor TV, så kommer du aldrig att få liksom samma känsla där att nu är det snart dags. Dels för att det är bara tryck på paus. Alltså biosalongen, där vet vi liksom att efter reklamen börjar filmen. Oavsett om jag ska springa på toaletten eller inte så börjar det. Så att jag tror att liksom, det är lite det som är, det är rätt så uppstyrt, och om man sitter tillsammans med andra, det tror jag är det som gör stämningen liksom. Och sen såklart att det är bra bild och ljud. Alltså, det är självklart att det hör. Innan jag blev platschef så såg jag väldigt, väldigt lite film. Alltså jag såg i princip ingen film överhuvudtaget. Mest för att jag vet liksom inte riktigt varför, för det har varit roligt att se på film. Men det liksom blev aldrig av att jag satt och såg film. Försökte prenumerera på lite film så jag får dem hemskickade, men du vet, de blev liggande hela tiden. Så jag vet inte. Men nu sen jag blivit platschef så ser jag allt som går på bio, i alla fall här på Gotland då. Och jag menar, det är rätt så många filmer som är bra. Alltså jag tycker folk är så kritiska när de bedömer om film är bra eller inte. För att mitt mått är ganska enkelt. Jag går in i salongen och när filmen är slut och jag känner mig nöjd, det här var underhållande, då var det väl en bra film då. Sen kanske det manuset inte var så fantastiskt, eller det var inte så fantastiska skådespelare, vad det må vara. Men så länge jag är nöjd när jag går ur salongen så tycker jag att då var det en bra film. Sen finns det en del som Avatar till exempel, som jag tyckte var riktigt bra, som jag liksom har sett fler gånger för att jag tyckte den var så bra. Fast jag tror ändå att Titanic kanske är min favorit, men det, jag vet inte riktigt.